Men du, hur kan vi skydda Muminmuggarna? Jag vet inte. Nej, du vet inte. Nej. Men vilken är den, har du en favorit med min mugg då? Man kan bygga ett sånt fort i kuddrummet. En sån... kan bara ta alla kuddarna. Ja. Om inte Elias är där. För han ska alltid ha alla de blåa. Okay. Han är så störig, Elias. Men vem, vilka Muminmuggar? Alltså Elias P då. Inte Elias V, han är snäll. Alltså, men Elias okay. P, okay. Han ska ha alla kuddarna. Så sitter han sig i hörnet och så bygger han och så är han där. Och så får han vara där för fröken bara för att han har damp. Oj då. Ja.